Verkligen. Mm. Nästa då. Ska vi tjuvlyssna och tjuvtitta på en låt som inte har släppts än, va? Nej, precis. Den har inte släppts. Jag har faktiskt fått den direkt från regissören från redigeringsrummet. Han sitter och klipper den. Men, Anna, vad har du för connection? Så vi får se ett litet klipp. Iman heter hon. Hon är mest känd just nu för att ha skrivit Sara Larssons bästa låt, Lush Life. Men nu så gör hon en egen karriär som artist. Och det här är faktiskt en hardcore feministisk låt som jag inte tror att ni har sett det förut. Vi kan titta. Vi kollar. Mm. You're looking for somebody grown. Can't take care of you when you're alone. Cause that booty needs some fighting off. You bring it down and you do it so long. Oh boy, don't be shy. I can't even lie. You turn me on now. You cries are wide. They make me cry. I'm trying to make you see yourself then fine. Sugar Deluxe. Ja, jag gillar det jättemycket. Ja, du gör det. Ja. Men det kanske inte kändes som så anarkafeminism som man är van att se. Men det är faktiskt så här att Iman har gjort en akademisk studieanalys närmast för att göra den här låten. Hon har så suttit ner med en analys alltså över hur kvinnor framställs i låttexter och videos i mainstreammusik. Och kommit fram till? Hon har kommit fram till att, kanske inte så överraskande, men att kvinnor framställs passiva och söta, och om de ska liksom ha makt så måste de alltid anspela på sex. Så hon tog den här studien som hon satt med sina anteckningsböcker och vände på perspektiven. Mm. Tror du det kommer här, gå hem? Kommer folk förstå och ta till sig? Jag tror att man kan verkligen förstå och ta till sig. Det är inte så direkt knutnäve i slag i ansiktet. Det var ju inte som att det bara så här, åh gud, mina ögon, jag har aldrig sett liknande. Nej, det är mer subtilt och kanske också som ett mer nytt sätt att skriva på när man kan sätta kvinnor i ett annat ljus i sångtexter. Som hon också gjort i då Sara Larssons Lush Life, som handlar om att Sara äger snarare än har blivit lämnad av en kille. Ja, just det. Alltså, hon vill, det är mer, hon vill hylla kvinnan helt enkelt. Ja, och vända på ett annat sätt. Och jag tror att vi kommer få se jättemycket av henne i framtiden. Ja. Det låter hoppfullt. Hon också. Ja.